Hej och välkomna till Oliver Titus. Glöm inte att prenumerera, like och dela till en vän så kör vi igång. Hur fort kan man äta olika saker? Vi börjar med glassen. Hur fort kan man äta en glass? Ni får ta tiden själva. Okej. 3, 2, 1. Kör! Brain freeze. Halva glassen. Bara jättelite kvar. Stopp. Och sen får man inte glömma att slänga efter sig. Så nu slänger